Den är ett hem för en själ. Så som din egen och andra människors kroppar. Du får bara inte tänka på den så som fast eller tung eller stark. Du ska tänka att den är som en bild som du sett i en spegel. Och försöka inbilla dig att den stigit fram ur glaset och kan tala och se och röra sig. Det var vackert. Åh, gud, vad du skrämde mig. Det var inte meningen. Vem har sagt det där? Ja, men det är du, va? Ni, gud, förlåt, för jag blir nervös, men jag ger inte eran text. Det sa Julius. Jo då, men när jag hörde det så var det inte jag. Utan någonting annat. God dag. Vadå, det var ju bara jag. God dag. Vet du vad? På din 60-årsdag ska jag ge dig en present. Jo, det ska jag. Den finaste du kan få. Du vet vilken. Nej. Jo, det är sant. Bara för att du är så jävla fin människa, Julle. På 60-årsdagen, då är det nog för sent, och jag är för gammal. Vad är det då, Julle? För så ska jag kämpa i flera dagar, Julle. Vi ska kämpa och kämpa och kämpa. Jag vet att det ska gå fast du 60. Men titta bara på Selma, hur pigg hon ser ut. Vad är det jag skulle klara av, menar du? Oh, det är nog svårt att förklara, tror jag. Ingen torrsim. Alltså, jag kom hit för att titta på några tagningar. Är det någon av er som kan förklara vad det är ni talar om? Nej, det är nog svårt. Ja. Men om Dr. Laglöf inte tyckte om det och inte vill se mer. Men säg då, vad tycker du? De har jobbat som fan och de vill veta. Ja, visst. Jag tyckte det var bra. Det var väldigt bra. Tack. Jag skulle vilja tala med Tora i en rum. Här och nu. Det är någonting med den här unga damen som jag måste klara ut.